Jag kan chilla i 20 minuter.
Ser det ut så eller? Dan was saying he was ready to go basically right after he played. Okay. So, you know, it's... Är det säkert lite straff med framåtpassningar också, eller? Go with it! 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 Yeah.
Oh,
Härligt, Malmö! Sina lag vid flaggorna. Raden med flaggor vid scenvagnen. Så 8 minuter så kör vi prisutdelning för de yngsta rugbykrigarna. Eller hur? Ja. Och nu kommer den där. Jimmy! Är alla era pappeglasmästare eller? Är alla era pappeglasmästare eller? Ja, ser inte ett skit för fan. Go with it! Go with it! Snälla, kan man inte lära sig snälla? Han ligger på vatten. Jag ska ställa sig. Bra Gustav! Härligt Gustav! Du ser så jävla hård. Kom igen Roman! Gustav är så jävla. Kom igen Rory! Härligt Malmö!
va? Nej, är inte dum. Åh, vad kan! Tre försök på en gång. Fast det hela. Jag tror det var 17. Ett försök första halvlek, två spark. Då 7-0 första. Ja, just det. Och sen vi drar två försök. Det är 5 minuter. Ja. Den här slutar 9. Ja, den Vi har bara 4,5 timme buss och dom. Jag är två och jag hur Saft. Hej. Du måste den är den name vi ska ju. Kommer ni ihåg? Ja, håll dem i handen.
Det är lika mycket läst. Nej, det kan vi inte ens vara lika svårt. Men skit i det. Det är kanske spår.
Vi var nu 50 procent. Det är ju fotboll, det är ju varannan år, det funkar ner. Vilka vann förr?